5 minuter kvar av matchen. Och vi leder med 3-0! Och speciellt du, Joel! Wow, vilken tacklare! Och eftersom ni alla har varit så himla duktiga har jag förberett en liten överraskning. Vad kan det vara för någonting? Här är snackbots! Okej, nu ska jag bara förbereda dem lite grann. Nu kommer jag att klara tills matchen är över. Då går vi ut. Och så kör vi! Vad håller du på med? Matchen kör inte ens! Ja, då vi kör. Ja. Kom igen, tackla! Tackla! Vänta, det är ju för tusen ett barn på isen! Vadå, hon spelar i vårt lag, vi bytte precis in henne. Det är ju ett barn! Det där måste vara mot reglerna. Vi spelar i korpen, alltså när började vi bry oss om regler? Alltså du, jag fattar faktiskt inte problemet. Jag går bara och tacklar det. Nej, stopp! Nej, det gör du! Nej! Gud, det är ett barn! Han sa ju att det inte fanns några regler. Barnmisshandel finns ju fortfarande. Varför kör hockey så försvinner inte alla lagar? Ja, men vad ska vi göra då? Jag vet inte, jag får väl åka och ta på... Yes! Stopp, yes! Stopp, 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 time out! Okej, de gjorde ett mål. Men det, är ju här, det här gör ju ingenting, vi leder fortfarande och kommer fortfarande kunna fira med lite snackbot. Yeah! Vi försöker bara hindra barnet från att få pucken. Ifall barnet inte kan få pucken så gör ingenting. Jag skulle kunna tackla barnet! Mm. Men det är typ 6 år gammalt, det är sjuk i huvudet eller va? Och jag är kommunens bästa tacklare! Hallå, vi är inte beredda! Hej, hej, stopp. Hej där. Har du kul när jag kör hockey? Vet du vad? Nu kommer jag göra så här. Jag kommer ta pucken från dig, ifall det är okej. Okay. Men hallå, du kan ju inte ta pucken från ett barn. Se, det var ingen svårt alls. Sluta se ut så där. Nej, vet du vad? Det går inte! Vad håller du på med? Det går inte, det känns för oschysst! Men ska jag tackla dig eller? Typ 6 år... Fan också! Time out! Okej, det är lugnt. Vi leder fortfarande med ett mål, okej? Okay? Vi kommer fortfarande vinna matchen. Ja, men det kommer vi inte göra länge till om jag inte får tackla barnet! Ingen tacklar barnet, okej? Okay? Men jag är ju kommunens bästa tacklare! Wow! Du är bäst i en kommun som har 200 invånare varav 5 kör hockey! Vi kommer fortfarande kunna fira med våra snackbox, okej? Okay? För det är nämligen så att jag har en plan. Hej! Jag har en fråga till dig. Och det är nämligen, tycker du om godis? Men vad gör du? Barnet tar emot. Ska vi göra så här att vi byter det här godiset mot din lilla äckliga puck där, va? Ska vi göra det? På riktigt, var det där din plan? Jag trodde hon skulle vilja byta! Hon gör ju mål igen! Varför har vi ingen målvakt för? Men vi kör ju utan målvakt! Ja! Varför? Alltså, nu leder vi ju inte ens! Vi är ju lika! Jag vet! Ja, vad händer om vi förlorar? Va? Kan vi ens äta våra snackpots då? Jag tror inte det. Men det är lugnt, för jag har nämligen en till plan. Om inte din plan funkar den här gången, då kommer jag att tackla det där barnet, vare sig du vill det eller inte! Hej. Skulle du vilja ha 2 godispåsar? Är varenda plan att du ska ge henne godis? Ja, men kom på någonting bättre själv då! Ja, det ska jag! För nu tänker jag tackla barnet! Det hårdaste jag kan! Nej, Joel! Nej! Stopp! Nej, Joel! Någonting, någon gör något! Vad ska det bli av dig, va? Jag måste tala med din far om det här.
ska bli doktor! Han ska det! Jag får inte med på att han blir någonting annat än doktor och därmed basta! Men älskling, om det enda han vill är att tackla så måste vi stötta det! Okej då! Och om han ska bli en tacklare, då ska han baske mig bli den bästa tacklaren i hela kommunen. Ohoho! Vi kommer bli rika! Vi kommer bli rika!